Yo, välkommen tillbaka till The Clunio Show. Hörrni, jag vill be er om en tjänst, okej? Okay? Algoritmen för den här kanalen är stendöd, lika död som min blomma. Så jag vill bara be er om en liten tjänst. Kan ni kommentera någonting under den här videon? Lämna en like eller någonting, det hade hjälpt sjukt mycket. I alla fall, Crippa ska nu alltså exposa sin bror Joakim Lundell i en tredelad serie på YouTube. Han har nu släppt del 1 och Joakim Lundell har besvarat Crippa på sin story. Sampe V2 och Hiton har blivit anklagad för att göra reklam för illegalt nätkassering. Och Alex Cici och hans ex-flickvän Alva har nu hamnat i drama igen efter att Alva blivit anklagad för att ha delat en sida som läckt en privat video på Alex och Alva under tiden som de var ett par. Vi har fått kommentarer från både Alex och Alva. Men hörni, innan vi pratar om de grejerna så tycker jag att vi djupdyker ner i Olof K. Gustafsson som nu har fått beskedet att Sverige inte kommer att ta hem honom. Okej, hörni, så att åklagarmyndigheten har nu alltså bestämt sig för att inte plocka hem Olof till Sverige eftersom att det inte finns några giltiga skäl till att plocka hem honom. Och det här rör ju sig då om att Olof ska ha erkänt brott i Sverige för att på så sätt kunna få komma hem till Sverige, bli dömd i en svensk domstol och slippa liksom bli utlämnad till USA. Okej, så åklagarmyndigheten menar alltså på att det inte finns tillräckligt med bevis på att Olof faktiskt har begått ett brott i Sverige då inga vittnen har trätt fram. Okej, Sverige är nu alltså ute ur bilden, så nu ökar alltså risken för att Olof kan bli utlämnad till USA och faktiskt riskera livstidsfängelse. Vi har sökt Olofs fru för en kommentar, men vi har ännu inte lyckats få tag i henne. Okej, hörni, dagens video är ett samarbete med naturalhemplife.se och Natural Hemp Life är alltså Sveriges äldsta och största försäljare av olika CBD-produkter. Det är ett seriöst företag som inte säljer några tvivelaktiga produkter. Och om du är en person som känner dig stressad, oroad eller har svårt att sova så har de garanterat produkter som skulle kunna hjälpa dig med dina besvär. Deras populära 5% CBD-olja är perfekt för dig som känner dig lite stressad eller oroad. Det räcker med att läsa recensionerna på hemsidan för att se att de har hjälpt flera personer med både ångest och inflammationsproblem. Eller så kanske du, precis som jag, har lite svårt att somna på kvällarna. Då rekommenderar jag definitivt deras somnidroppar som jag använder själv. Det är en olja med både CBD och melatonin som är kroppens naturliga sömnhormon. Så om du har svårt att sova så är den här oljan också värd att testa. Eller om du föredrar att använda något annat än en olja så har de ju även CBD-buds, CBD-kapslar och CBD-vapes. Och just nu så är det alltså ett perfekt tillfälle att gå in på länken i min beskrivning eller på naturalhemplife.se och testa deras produkter. För som jag nämnde innan så har jag också en rabattkod till er. Okej, ny kund ger er alltså 20% rabatt på alla Natural Hemp Lifes produkter på hemsidan. Tack ännu en gång Natural Hemp Life som har sponsrat dagens video. Okej, vi går vidare och pratar om Alex Cici som nu har blivit släppt ifrån behandlingshemmet. Han säger nu att han ska börja ett vanligt liv, alltså ett Svensson-liv. Han säger dock att resan till frihet har varit väldigt jobbig för honom, men att han ändå lyckades kämpa sig igenom det. Vi kan ta och kolla på vad det var Alex sa, okej? Okay? Rulla klippet. Det är mycket som pågår i mitt liv just nu, precis som titeln avslöjade. Jag har börjat röra mig mot hemmafronten. Jag kan tyvärr inte berätta exakt min location in i nation. Men jag är på en plats, jag har det bra, jag är utanför behandling nu. Ett stort steg såklart att ta. Det, om jag ska vara 100% ärlig, så har det inte varit helt spikrakt, alltså. Det har inte varit enkelt överhuvudtaget. Det har funnits ganska många stunder där jag känt att shit, nu är du verkligen utan livboj. Alltså, det har varit ingen behandling överhuvudtaget. Alltså, sådär. Jag har inte gått på några möten, utan det enda jag har gjort är tränat och solat och fejdat och umgåtts med Ellis. Okej, men Alex han knappt vara fri i en dag innan han hamnade i drama igen, och det är ännu en gång med hans ex-flickvän Alva, och den här gången ska det alltså röra sig om en läckt sextape. Okej, så det hela började alltså med att ett TikTok-konto gjorde reklam för ett Snapchat-konto där man då kunde betala premium och på så sätt då skulle man kunna få komma åt en läckt video emellan Alex och Alva. Ja, men Alva har då kommenterat hjärtemojis på den här TikTok-videon och sedan postat den här på sin Instagram-story. Där det också står att om man vill ha premium så ska man kontakta i DMs. En läckt video finns på Alex och Alva. Efter det här så gick ju följarna loss på olika forum på sociala medier. Det var väldigt många som skrev att det nu fanns en läckt
sextape på Alex och Alva. Alex kom då ut på sin Instagram story där han skrev: alltså, har det inte gått för långt nu helt ärligt? Jag har inte godkänt det här på något sätt. På Gud, varför blir det inte en större grej av sånt här när rollerna är ombytta? Hon har ju lagt ut videos på mig nu. Varför vill man ens ha kvar videos på sig själv och sin förövare? Om jag hade utan tillstånd lagt ut sexfilmer på mitt ex hade jag blivit cancelled på en sekund. Varför rasar inte Sverige när situationen är omvänd? Efter att Alex la upp den här storyn så kontaktade jag honom i DM och frågade om han ville skicka in en videohälsning till Clue News där han fick ge sin förklaring och sin syn på det hela. Och det gjorde han. Han sa så här, rulla klippet. Alltså det som jag reagerar på, för det första så är jag inte överraskad överhuvudtaget att det här hände. Men det som jag kanske reagerar på är väl alltså, om vi ska vara ärliga, om situationen hade varit omvänd. Om jag hade typ stolt uppmuntrat det här kontot på TikTok som läcker informationen om att det finns en sexvideo med mig och ett ex. Och jag uppmuntrar folk till att komma dit, betala för den här tjänsten och titta på det här. Alltså jag hade blivit så, alltså typ min mamma och pappa hade blivit cancelat, min farmor hade blivit cancelat, förstår du? Man hade gått upp i släktträdet och cancelat folk. Men nu när situationen är annorlunda så känns det som att det tas inte lika mycket på allvar. Om det är mina könsdelar som folk läcker ut offentligt så är det liksom inte lika stor grej i offentligheten. Varför är det så? Varför ska situationen se annorlunda ut när en man blir drabbad eller en kvinna blir drabbad? Det är samma sak. Det är fucking knas det här alltså. Efter det här så kontaktade jag Alva för att se om hon hade någon kommentar till alla de här anklagelserna. Hon hävdar att det inte finns någon sextape och att hon bara råkade ladda upp den här storyn på Instagram. Okej, så jag skrev: vad är det för snap du delar? Flashback och folk i mina DM säger att du länkar en snap där man kan se eran sextape. Ja, men vad på Alva säger: nej, det stämmer inte. Folk har psykos alltså. Så fort man kommer ut, folk vill starta något. Det är det handlar om. Okej, men vi delade då hennes story som hon hade delat. Och hon skriver då: haha, det där. Jag kommenterade efter han hade ringt mig. Nej, det finns ingen. Har ingenting på honom i min lur. Det är ju sextape på er, frågetecken. Jag bekräftar ju inte ens något där. Nej, är du sjuk eller? Ja, men vi delade då några kommentarer från följare från bland annat mitt kommentarsfält, men också ifrån Flashback där de skriver att det finns en sextape på Alex och Alva. Alva svarar då: vart ser du fucking sextapen? Jag svarar då: kan inte se någon. Vad är det för premium du säljer då? Och ännu en gång så delar vi då det här inlägget som hon hade delat, eftersom att man inte får några riktigt konkreta svar ifrån Alva. Känns mer som att hon duckar frågorna hon får. Men i alla fall, hon skriver: då har jag råkat, lol. Ja, men du delade på din story att man kan kontakta dig i DM och köpa premium för att få se video på dig och Alex. Det är det jag inte fattar. Och här förklarar du alltså Alva att det är de på TikTok som har skrivit den här texten och inte hon. Hon har liksom bara delat bilden som de har delat på TikTok. Jag vet, det är lite rörigt, men hon skrev: nej, det är inte jag som har skrivit något om Alex. Det är ju de själva som skriver att det finns en video på Alex och Alva. Jag har inte nämnt honom. Men du delade kontot på story och har hjärtat det. Men vad är ditt problem? Det finns ingen sextape på Alex. Jag vill inte ha något med han att göra. Men om du inte vill ha något med han att göra, varför delar du då en sån story? Undrade jag då. Jag råkade ompublicera den. Jag tog till och med bort den. Okej, så du har alltså delat den här storyn förut? Nej, vad pratar du om? Det här är inte mitt TikTok-konto. Okej, och då rundar jag av här då med att skriva: men alltså Alva, jag försöker inte vara otrevlig eller någonting, men du svarar ju inte på frågorna. Detta känns jättekonstigt. Du har alltså råkat delat en story du tidigare delat, men den storyn kommer inte ifrån Memories. Du vill inte ha något med Alex att göra, ändå delar du en story från folk som hävdar att de har en video på er som du har hjärtat. Du ger så konstiga svar att jag inte förstår. Du får gärna skicka en video där du själv förklarar din syn på allt.
Ja, men efter det här så skrev då Alva: läste igenom vår konversation nu och fattar att det blev missförstånd. Jag vill förklara mig. Ja, men Alva sa också att hon skulle skicka in en video till oss som vi kunde få spela upp i Clue News. Det kom aldrig någon video, så vi fick aldrig någon annan förklaring än det hon faktiskt skrivit i DMs. Ja, men efter det här så kommer alltså Alva ut på en Instagram story där hon anklagar Alex för att han ska ha skrivit till en person att han är beredd att lägga 50 000 för att whacka Alva. Det är obviously fake. Att ni ens låter den här människan komma undan med exakt allt hela tiden. Fina förändrade killen är på kvinnoboxarehumör igen, eller kvinnomod verkar det vara. Detta bad han vår gemensamma vän skicka till mig. Han har varnat mig, glöm inte. Har inte ett enda spår av honom i min lur, tack Gud. Ni måste sluta tro att jag fastnat på mitt ex. Jag vill inte ha någonting med han att göra. Om jag ens hade önskat han något dåligt kunde jag fortsatt elda på det jag började berätta i början av det här året. Men jag pallar inte ha någonting mer med han att göra alls. Den enda som påstått något om någon sextape är han. Jag har aldrig skrivit något om det. Finns ingen fucking video och har aldrig funnits. Jättekonstigt att detta rykte sprids precis när han muckat och behöver visningar tillbaks då. Okej, jag kontaktade Alex för att fråga om han hade någon kommentar till de här anklagelserna. Alex hävdar då att det här är taget ur kontext och att det här rör sig om en musikvideoinspelning. Okej, det är här någonstans vi är just nu i det här dramat. Vi får helt enkelt se ifall Alex eller Alva kommer ut på sina Instagram stories med någonting nytt kring hela den här situationen. Fram tills dess så får ni väldigt gärna kommentera här nedanför vad ni tycker, tänker och tror om allt det här. Okej, vi går vidare och pratar om Christoffer Berg som i dagarna blev anhållen för olaga hot emot sin bror Joakim Lundell. Och vi hade då kontakt med Linnea när det här ägde rum. Hon kontaktade oss på Clue News och meddelade oss att Krippa hade blivit anhållen på grund av att Christoffer Berg hade knackat på hemma hos Joakim Lundell. Det här ska alltså Joakim Lundell då enligt Linnea ha sett som hotfullt och därefter då ringt polisen, vilket gjort så att det kom dit piketer och vanliga poliser och anhöll Christoffer Berg, och han blev alltså då frisläppt för 2 dagar sedan 16 tiden på dagen eller något sånt där. Okej, efter att Krippa blev släppt så kom han alltså ut på en video på sin YouTube-kanal där han meddelade sina följare att han nu kommer att exposa sin bror i en 3-delarserie. Det här är alltså första delen ifrån den här 3-delarserien. Okej, så i den här videon berättar Krippa att Jocke ska ha bytt lås på lägenhetsdörren, något som Julia då, Krippas ex, varit först med att berätta. Ja, men Krippa berättar att han och Linnea sedan knackat på hos Jocke och Jonna för att reda ut det hela, men lyckades inte få något svar. Okej, men efter det här så anlände då snabbt 4 polisbilar och en piketbuss på plats som konfronterade paret vid entrén. Bara några minuter därefter så grips alltså Krippa på plats och blir sedan informerad om att han är anhållen för olaga hot och ofredande. Krippa påstår att gripandet rör sig om en rad olika meddelande som han ska skicka till Jocke för att komma in i lägenheten. Meddelanden som enligt honom fått Jocke att känna en så pass stor rädsla att han ringt polisen. I de här läckta konversationerna så kan man alltså se att Jocke berättar till Krippa att hyresvärden bytt lås då han ska ha hyrt ut lägenheten i andra hand till en ny hyresgäst. Och i deras konversation så skriver också Krippa att han ska vänta på Jocke i trapphuset för att kunna komma in i hemmet då han bland annat behöver hämta saker såsom dator, kläder och annat angeläget. Och i den här videon så uttrycker också Krippa stor ilska kring sin bror och påstår även bland annat att Jocke ska vara skyldig honom pengar. Ja, men utöver detta indikerar Krippa att Jocke motsäger sig själv hela tiden när han ena sekunden skriver att han inte vill vara inblandad i drama samtidigt som han fortsätter att sprida information till olika skvallersidor. Okej, hörni, men Krippa går verkligen loss på Joakim Lundell i den här videon, så vi kan ta och kolla på lite vad det var Krippa sa i den här videon. Rulla klippet. De har bytt lås på min dörr. Jag och Linnea tittar på varandra och tänker, varför skulle de ha bytt lås på min lägenhet? Jag ringer upp pappa. Pappa han brusar upp och han blir irriterad för att han vet hur mycket skit Jocke har gjort. Han vet hur mycket skit Jocke har gjort våran familj. Han har hängt ut våran egna mamma i en bok. Vi kommer gå igenom boken i del 3. Det finns så mycket i den boken som inte stämmer om Joakim Lundell. Som han har tjänat pengar på. Blodspengar. 6 miljoner kronor har han tjänat på att svärta ner min mamma inför svenska folket. Och jag, Jacke och min syster, vi har tigt som hundar. Men vi tänker inte tiga längre. För att vi tänker berätta våran del och våran sanning om vad som egentligen har hänt i vårat hem. Jag gjorde en klantig grej när jag satt häktad i Stockholm första gången. I januari.
Jag skrev en fullmakt åt Joakim Lundell att han kunde använda... han hade, min advokat skrev en fullmakt till Jocke så han kunde använda min identitet till att godkänna, föra över saker ifall jag skulle sitta långt i det häktet. Det här var Jocke väldigt duktig på att använda. Han gick in och använde den kanalen som heter Bröderna Berg, men idag heter Real Krippa den kanalen ni tittar på. YouTube-lönen betalas då ut till Ninetone och Ninetone lyfter sedan utbetalningen till Jocke och Jonna AB. Som ni vet så har inte jag ett eget företag och jag är heller inte medlem i Jocke och Jonna AB eller står någonstans. Jag är absolut inte anställd där. Och sen då ska Jocke betala ut pengarna till mig. Den här lönen är en väldigt hög lön. Det är en riktigt bra lön. Jag vill inte gå in på specifik siffra men en väldigt, väldigt bra lön. Och Jocke har hotat med att pengarna brinner inne om inte jag dansar eller följer hans regler. Han är väldigt duktig på det. Många är rädda för Jocke. Men Jocke är absolut den sista personen som jag är rädd för. Han har även ändrat utbetalningsdatum flera gånger. Där han själv gått ut med och han har skickat ett sms till pappa att utbetalningsdatum skulle ske den 25 maj. Han har nu ändrat till den 25 april. Och till mig och Linnea har han sagt att om vi låter honom vara så ska han betala ut pengarna så fort som möjligt. Del 3, när vi kommer prata om vad är det egentligen som stämmer i Joakim Lundells bok som han har tjänat fruktansvärda pengar på genom att hänga ut oss i sociala medier. Du kanske kan sova gott om natten eller kolla på ditt perfekta hus som du har byggt med pengar som du har tjänat på mammas namn. Mamma har varit en av de mest hatade personerna i hela Sverige på grund av att du har skrivit en bok med falska uppgifter. Men vi kommer tillbaka till det. Okej, men det tog inte lång tid förrän Joakim Lundell kom ut på sin Instagram-story och började besvara Krippas video. Och Jocke skrev så här. Att bemöta korkad retorik är bara onödigt och tidskrävande och tror alla förstår själv detta. Orsak och verkan och att belysa grundproblemet verkar en viss person ha extremt svårt med. Man blir inte anmäld av sin egen familj om man inte utdelar dödshot, hot emot barn och försöker utöva våld och utpressning. Då slipper man bli det. Att rikta fokus emot den som anmält som problemet är det mest korkade jag någonsin läst i hela mitt liv. Om man inte vill bli anmäld så begår man inte solklara brottsliga handlingar emot sin egen familj. Alla handlingar har konsekvenser i livet. Och mina barn och fru ska aldrig behöva få otrevliga hot och annat riktade emot sig vem det än är. Börja ta ansvar och sluta skyll på alla andra. Samma sak om lägenheten så är det nästan för dumt för att ens orka besvara det, då normala människor förstår. Om man ständigt stör grannar till den graden under uppsägningstiden att hyresbolaget tappar räkningar på klagomål och störningar så får det konsekvenser till slut. Och sedan på det vägrar betala hyra för kommande månad så det är ju självklart för mig att låta hyresvärd byta låset. Samt att den ska hyras ut i andra hand under sista perioden till någon som kan betala för sin egen hyra i bostaden. Samt inte för liv dagligen och stör grannarna. Man har ett ansvar i en hyresrätt att respektera grannar och andra boende och det går inte att bete sig som en idiot där bara för att ens bror står på avtalet för bostaden. Vidare så kommer jag kräva betalningsansvar för de skador som uppkommit i lägenheten under perioden. Sen slutligen så vet jag inte riktigt vad min bok Monster har med saken att göra idag då den släpptes för snart 7 år sedan och är helt irrelevant. Det var tydligen inget fel på den så länge man åkte med på resor och bodde gratis och fick aktiviteter och annat och på det roffa åt sig att låna bilar och telefoner. Sedan vidare så bygger den på riktiga journaler och papper. Så om man påstår att de inte stämmer så menar man med andra ord på att socialsekreterare, barnpsykologer och familjehem och annat skulle sitta och ljuga tillsammans för snart 30 år sedan. Ja, ni hör ju själva hur dumt och sjukt och dumt det låter. Och man är faktiskt ganska dum i huvudet om man tror att någon ska köpa och tro den lögnen helt ärligt. Alla papper finns dessutom upplästa i våran podd Sanningen måste fram på Podme under flera avsnitt och läses upp från papperna helt ordagrant. Så gå in och lyssna igenom alla avsnitt sen så kan ni göra er egen bedömning angående barndomen och det jag varit med om när jag växte upp i min familj.
Okej, okay, men det slutar inte här, för att Krippa släppte också igår en ny video där han pratade en hel del om Alexander Rask, Anjo och Joakim Lundell. Och efter det här så gick ju Joakim Lundell i taket och bad då alla sina följare att avfölja Kristoffer Berg på alla möjliga plattformar. Jag förstår att människor blir upprörda när personer i fråga bara fortsätter mala på samma tröttsamma offerkofta igen. Och skiljer allt om och om igen på andra. Men ni måste förstå, det är för att hålla sig relevant och siffrorna rasar i botten direkt utan deras ständiga drama och konflikter. Samt ni fortsätter försörja med svarta och olagliga pengar igenom detta också. Gör det som gör ondast för dem, avfölj på varenda plattform. Ja, men basically det Kristoffer Berg säger i den här videon är att Carl Fredrik Alexander Rask inte har förändrats ett skit, att han fortfarande är samma person som han var förut och att han är helt manisk på honom och har gjort typ 40 videos emot honom. Han säger också vidare att Joakim Lundell är en person som styr och ställer bakom kulisserna och använder Anjo och Rask för att på så sätt kansla personer som Jocke vill få bort ifrån plattformen, alltså personer som börjar få för mycket makt som då skrämmer Joakim Lundell. Han säger också vidare om Anjo att Anjo är en vuxen mobbare som använder sin plattform för att trycka ner folk för att må bättre själv. Vi går vidare och pratar om den här stora skandalen som har uppmärksammats på SVT där man då hängt ut Sampe V2 och Hitom bland annat för att de då ska ha gjort reklam för illegala nätkasinon. Okej, men Aftonbladet skriver alltså att Sampe V2 och Hiton alltså gör reklam för ett olagligt nätkasino som saknar licens i Sverige. Aftonbladet skriver alltså vidare att Sampe och Hiton gör timlånga samarbeten med ett kasino som heter BC Game på deras Twitch-kanaler. Okej, så Hiton och Sampe V2 är alltså två av Sveriges största spelinfluencer med över 1 miljon följare tillsammans i sociala medier. Profilerna har i flera livesändningar på sitt Twitch-konto marknadsfört kasinot BC Game genom att själva spela samtidigt som tittarna får följa dem. Samtidigt så uppmanar de följare att börja spela själva och delar ut reklamlänkar. Okej, men Aftonbladet går då vidare och pratar om den här problematiken kring spelbolag som saknar svensk licens och de skriver: problemet är att BC Game saknar licens i Sverige. Hiton och Sampe är inte ensamma. Enligt Kulturnyheters granskning spelar alltså 8 av 10 svenska spelinfluencers olagliga nätkasinon under livesändningar under perioden reaktionen undersökte dem. Okej, journalisterna ifrån SVT har ju försökt få ett svar ifrån Sampe men också från Hiton men inte lyckats. Men det gick faktiskt så långt att en av journalisterna på SVT åkte hem till Sampe V2 för att försöka krama ur en kommentar från honom. Men Sampe vägrar att ställa upp på det. Vi kan se hur det såg ut. Rulla klippet. Har du tid att prata lite nu? Nej, tyvärr inte. Vi håller på att filma lite grejer här. Men vi hinner tyvärr inte nu. Nej, men du. Ja. Jag hänger på dig. Därför att... Tyvärr inte nu. Men jag är rädd att du inte ska svara mig ifall jag mailar dig. Det handlar ju ändå om... att du är sponsring för Keydrop. Okej, men jag kan inte ta det nu tyvärr. Och precis som de säger i den här artikeln så är det alltså flera kreatörer som har gjort reklam för nätkasinon som saknar svensk licens. Bara för att nämna några så är det ju Sampe V2, Hiton, Krippa, Nils Legend, Cytros och även jag har också gjort reklam för bland annat BC Game. Okej, och varför det har dröjt så länge för mig att komma ut med en förklaring kring mitt samarbete är för att jag väntade på godkännande från de här personerna som fixade det här kasinosamarbetet till mig. För när jag började samarbeta med det här kasinot så fick jag skriva på ett sekretessavtal. Och det är inget märkvärdigt med att skriva på ett sekretessavtal. Det får man göra med nästan alla företag som man jobbar med, som är stora i branschen och så vidare. Så jag väntade faktiskt bara på att få ett godkännande för att man då inte sen ska bli stämd för att man går ut och pratar om ett samarbete man haft. Okej, men jag visste inte om att det fanns någonting som hette svensk spellicens. Jag tänkte kasino som kasino. Och det ska ligga på mig, det är mitt fel. Jag kommer nu i framtiden att inte jobba med kasinon som inte har svensk spellicens. Och nu kanske det är en del personer där ute som kommer tänka bullshit, du visste vad det var och så vidare. Men om du går in och kollar på min kasinoreklam som finns på YouTube
så ser ni att i varje video så säger jag att kan ni inte kontrollera era spel, gå in på spelpaus. Och jag vill ännu en gång påpeka att om du känner att du har problem med spel, så tveka inte att kontakta stödlinjen eller gå in på spelpaus för att pausa dig själv ifrån spel. Jag kommer även länka till respektive sidor angående allt det här. Så jag har också länkat i min video, liksom länkar till spelpaus och så vidare. Men jag har nu i efterhand förstått att de här länkarna inte fungerar på ett kasino som inte har svensk licens. Så jag har hela tiden trott att kasino som kasino och inte riktigt känt till just det här med svensk spellicens. Så jag ber om ursäkt. Till framtida samarbeten ska jag absolut kolla upp bättre kring licenser och så vidare. Okej, innan vi avslutar den här videon så vill jag be om ursäkt för att jag yttrade mina egna åsikter på mitt Instagram-konto som är menat att vara ett nyhetskonto, och att jag även gick på personangrepp emot Anjo. Det var absolut inte okej av mig att göra så, och som ni kommer se i min nästkommande stories som jag kommer visa upp, så kallade jag honom för en fet kossa, och det är absolut inte okej, men jag kände bara att gränsen var nådd för mig. För om vi ska rulla in på den här nyheten då, så använde Anjo sig ut av en tröja den här dagen på sin Instagram story där han hade motiv på min son och på min fru. Det var där liksom gränsen gick för mig. För att som jag tidigare har rapporterat om på mitt Instagram-konto, så har ju Anjo haft en banner på min son på YouTube, vilket tog väldigt mycket på mig och min familj. Ja, jag såg helt enkelt svart. Anjo har ju kritiserat mig väldigt många gånger genom åren, och jag har inte besvarat honom. Jag tycker även att hans senaste video om BC Game, där han kritiserar mig väldigt mycket, är befogat. För att han kritiserar ju mig då för ett samarbete. Men jag har ju fått väldigt mycket kritik av kreatörer på den här plattformen att jag inte rapporterar om mig själv. Och anledningen till att jag inte har gjort det har också varit att jag väldigt ofta får väldigt mycket kritik när jag väl rapporterar om mig själv, för att då måste jag ju också lägga in en egen åsikt, och då är jag helt plötsligt inte en nyhetskanal som är opartisk och så vidare. Och jag har faktiskt kämpat väldigt, väldigt hårt under 2 års tid för att verkligen försöka branda om Clue News och bli en bättre person. Och därför så tycker jag också det suger när man hela tiden försöker förminska mig, förlöjliga mig och försöka få mig att framstå som att jag fortfarande är den personen som jag var förr. För att jag försöker verkligen allt jag kan för att liksom, bli en bättre person och förändra mitt content. Men absolut, jag gör fortfarande väldigt mycket fel och har gjort väldigt mycket fel, och jag ber om ursäkt för det. Men idag så mörkar vi då ingenting, och jag hoppas att det lägger sig sen. Så att vi tar och rullar mina stories som jag släppte nu i helgen på Instagram. Okej, men min gräns är nådd nu. Jag tycker det här är oacceptabelt. Är det fel av mig nu att använda min plattform för att få ut det? Ja, kanske, för att jag är en nyhetskanal. Det här ska vara nyhetsgrejer och lalalala. Men i 2 års fucking tid så har jag försökt branda om, vara opartiskt, jobba på mig själv, göra bättre content. Men den här mannen vägrar att ge sig. Det spelar ingen roll hur tyst jag är. Han är manisk. Det är liksom 16, 17, fucking 18 videos på min kanal. Och det är ingen kritik heller. Någon enstaka video har varit kritik. Absolut, tummen upp till dig. Men de mesta är bara förlöjliga mig, förminska mig, trycka upp tröjor på min familj, sätta banner på min son. Och han får inga konsekvenser för det här. Ingenting. Det räcker nu. Det räcker. Alltså, gå vidare med ditt fucking jävla liv. Okej, den här storyn är riktad till Anjo. Ja, jag har haft ett samarbete med BC Game. Jag har inte längre något samarbete med BC Game. Vårt samarbete slutade för någon månad sedan. Det var alltså långt innan hela den här Sampe-skandalen kom ut. Jag har inte längre något samarbete med dem. Kommer inte heller ha något framtida samarbete med dem. Jag hoppas att du fått svar på din fråga nu och kan sluta vara så fucking manisk på mig och ge fan i min son. Okej, hörni, det här blir min sista story, för att jag känner att jag vill inte vara här. Det här är inte den kreatören jag vill vara. Jag vill inte hålla på med dramacontent. Jag har kämpat så hårt för att ta mig ur den här jävla dramacirkeln och liksom gå min egen väg och bygga Clue News till något större som jag kan vara mer stolt över. Jag har gjort
Mycket fel på Clue News. Jag har gjort mig rolig på andras bekostnad. Jag har liksom haft dålig humor och så vidare. Jag ber om ursäkt för det. Jag är människa. Jag försöker hela tiden bättras och så vidare. Jag har gjort sjukt mycket fel förut som Clueless Swede. Och det är också den personen som Anjo hela tiden vill försöka måla upp mig som att jag fortfarande är. Att jag fortfarande är den personen. Jag är inte den personen längre. Och jag skäms över den personen jag var för. Jag ber om ursäkt för de grejerna. Jag ber till och med om ursäkt till Anjo för att jag sa i ett privat samtal att jag ska sänka hela hans familj när jag blev sjukt arg efter ett bråk jag hade. Det är inte den personen jag vill vara. Jag vill inte vara en sån person. Det är också därför jag försöker göra någonting helt annat just nu på sociala medier. Ja, jag vill också säga att jag ber om ursäkt för att jag sa att Anjo var en fet jävla kossa. För att det är personangrepp och det är också inte en person jag vill vara. Jag kände bara att min gräns är nådd liksom. Alltså det är så här, det tar aldrig slut. Nu har min son på en tröja igen liksom. Och jag känner bara att min psykisk ohälsa har blivit så mycket värre sen allt det här drog igång. För att jag går hela tiden med en stress och en ångest över att Anjo ska hänga ut mitt barn eller... Jag känner bara, det räcker nu. Alltså, snälla någon, släpp mig, låt mig vara, låt min familj vara, gå vidare med ditt liv. Gör dina dokumentärer eller någonting. Det räcker nu alltså. Och avslutningsvis Anjo, det sjukaste av allt är att du har gjort en 16-17... videos på en person som har varit med på din kanal i ett avsnitt som handlar om psykisk ohälsa. Vi har varit vänner i så många år Anjo och du vet exakt hur jag mår bakom kulisserna och du vet exakt vilka punkter du ska trycka på för att få mig att må sämre. Jag hoppas att du är nöjd. Du har vunnit. Grattis. Alltså jag kan omöjligt må sämre. Du har vunnit. Kan vi gå vidare nu? Du har vunnit. Här, du kan använda den här videon på din YouTube-kanal sen. Så här. Hej, jag heter Clue. Anjo har vunnit. Okej, för er som inte har hängt med och vet vad jag pratar om just nu och inte hängt med på min Instagram-story så ska jag alltså ta upp det som hände nu i helgen då mellan mig och Anjo. Och så hoppas jag att vi kan gå vidare sen, jag och Anjo på varsitt håll. Att han gör sitt och jag gör mitt. Och att han slutar blanda in min familj helt enkelt. Okej, det var alltså den här bilden som Anjo la upp när han står med en tröja med ett motiv på min fru och min son. Vilket gjorde så att topplocket gick på mig helt enkelt. Och jag skrev, det här är alltså Pontus 30+ med tre barn och en fru som står bakom hans vuxenmobbning på sociala medier. Killen sitter och klagar på att folk hotar hans barn men sedan går runt med en tröja på mitt barn och min fru. Hur länge ska denna parasiten få fortsätta med detta utan att folk reagerar? Ni hyllar den här människan och han blir belönad av kreatörer med resor, applåder och klappar på axeln. Absolut, hata mig men låt mina barn vara din feta kossa. Och det var det här jag pratade om i början. Det är inte rätt av mig att skriva feta kossa. Som sagt, jag ber om ursäkt för det. Det är personangrepp. Och jag vet inte hur ni hade reagerat om ni hade sett era familjemedlemmar på en tröja på det sättet. Men, och här har jag då klippt ihop ett klipp ifrån Anjo där bland annat hans fru Lisen sitter och skrattar när Anjo säger att han ska skämma ut min familj och skiter om mina barn ryker med. Och i videon efter då så har jag alltså klippt in Lisen när hon pratar om att hennes barn har blivit hotade av en annan YouTube-kreatör och säger själv att det aldrig är okej att liksom hota barn. Och för mig så är det i stort sett samma sak att liksom hota någons barn eller hänga ut någons barn. Jag ser det på samma sätt. Och därför så klippte jag ihop den här videon för att på så sätt bevisa att jag tycker att det här är lite dubbelmoral. Och jag vet, jag själv är 30+, det är jätteomoget. Men som sagt, jag såg svart helt enkelt när jag såg min son på hans tröja. Och det är en varning, förstår du? Mm. Det är inte så att jag kommer inte säga sjuka grabbar. Nej, jag kommer att skämma ut dig och din familj. Jag skiter om dina barn ryker med. Jag, I don't give a flying fuck. Jag säger det. Så att jag varnar han och hans fru nu. Så nu har de fått den varningen.
så nämner de mig från och med nu. Bli inte sur på mig för det jag kommer att göra då. För jag vet redan vad jag kommer att göra då. Mm. Att en vuxen man har ju hotat våra barn. Och då har man tagit det istället med myndigheter. Så, som en vuxen person egentligen. Ja, man snackar ju inte om andras barn. Nej, jag kommer att skämma ut dig och din familj. Jag skiter om dina barn ryker med. Okej, om den här personen är kapabel till att göra så mot sitt eget barn, så har han ingen respekt mot andra barn heller. Okej, om vi ska prata om just den här bilden som är tagen på min son. Det är alltså ifrån en video som jag släppte på min YouTube-kanal för typ 6-8 år sedan. Det var ett prank. Det är ingen video jag är stolt över. Det är ingenting jag hade gjort idag. Men det var ett annat klimat på YouTube förr. Man följde efter Jockiboi-prank-tiden. Och på den tiden tyckte man att det var kul. Idag så ser jag ju det problematiska i det. Det var inte kul. Och jag tog också ner den videon ganska snabbt. Men det fanns en annan kreatör som hette Kekku som tog en print ifrån den här videon och använde som profilbild. Jag minns inte om det var kanske Twitter som han använde den på. Jag kommer inte riktigt ihåg, men jag minns att jag i 6 månader försökte få honom att få bort den här bilden med hjälp av Stefan Hallgren. Och Anjo var också min bästa vän på den här tiden och han vet hur dåligt jag mådde och hur mycket jag försökte få Kekku att ta ner den här bilden. Och det är också därför Anjo använde sig av just den här bilden ifrån den här videon, för att han vet att det gör så fucking ont i mig. Och jag skäms också ögonen ur mig att jag ens gjorde den videon från första början. Jag laddade sedan upp Anjos före detta banner som han då hade på min son, och jag skrev: efter detta så la alltså Anjo ut banner på min son och fick inga konsekvenser. Jocke, som kallade mig för bror, bjuder med honom till något jävla busland dagen efter och filmar till YouTube. De läcker sedan ett samtal på mig till Anjo för att använda till Anjos fördel för att Krippa då hotat hans familj. Men vem fan brydde sig om min familj och mina barn när detta svinet tryckte tröjor och gjorde banner på min son? Ja, men Thomas och Malin skickade till och med ut kepsar och skit till honom. Här vill jag också säga att jag förstår nu efterhand att Thomas och Malin inte är dramakreatörer och har antagligen inte ens sett att Anjo har gjort det här emot min son. Så det var väldigt onödigt av mig att dra in Thomas och Malin. Men när jag skrev det här så skrev jag det mest i en frustration av att vänner runt omkring mig har bara blundat för att Anjo har använt min son som ett vapen för att komma åt mig, medan jag vet att dessa personer har varit med om liknande saker där andra personer eller kreatörer hängt ut deras barn, och då har det nästan varit liksom cancelstämpel på mig bara jag hade tänkt att göra en opartisk intervju med någon av dessa kreatörer. Men det verkar som att det är okej med ett sånt här beteende bara för att det är mina barn eller mitt barn. Och det är väl det som har sårat mig väldigt mycket, och det var väl därför jag skrev just den här storyn, för att liksom pika lite de här människorna att hur kan ni acceptera det här liksom? Okej, men där har ni i alla fall det som hände kring mig och Anjo i helgen. Och jag vill också tillägga att Rask gjorde en video efter det här där han reagerade på mina Instagram stories och bokstavligt talat trashade mig och höll med i allt Anjo tyckte på sin story. Han basically tyckte att det var helt okej av Anjo att använda sig av min son och min fru på en tröja och att jag får skylla mig själv för att jag en gång i tiden laddat upp det här på YouTube. Men jag vill vända på det och fråga dig, Rask. Hade du verkligen med handen på hjärtat tyckt att det var kul att Anjo hade din son på en tröja och även din fru, och att han gör om din fru till någon häxa med väldigt stor näsa och så vidare för att förlöjliga din familj och för att komma åt dig? Hade du verkligen tyckt att det är okej? För det är egentligen indirekt det du säger när du säger att det är okej att han gör så mot mig. Jag förstår verkligen inte hur du kan stå bakom det beteendet.
men jag kommer väl antagligen aldrig någonsin förstå mig på dig. Sen släppte ju Rask en till video där han i den här videon säger att man i stort sett kan konstatera att jag och Krippa har kontakt bakom kulisserna. Och det känns att han på något sätt försöker mena på att jag och Krippa är ett team nu och vi har gaddat ihop oss emot de här. Och det är inte sant. Jag har inte kontakt med Krippa. Jag har i stort sett inte kontakt med någon YouTube-kreatör överhuvudtaget längre. Och jag kommer inte ha kontakt med någon YouTube-kreatör på svensk YouTube längre heller. Det enda gången jag kommer ha kontakt med någon är när jag kommer fråga kreatörer efter en kommentar till nyheterna om de nu ska vara med i ett reportage på nyheterna. Så med det sagt, Krippa har antagligen sett min Instagram-story precis som du såg min Instagram-story, Rask, och sen valde att analysera min. Men jag har ingen kontakt med Krippa. Jag har inte kontakt med någon längre på sociala medier.